Och Sam, berätta lite vad du känner för det som väntar här framöver. Det är en cupmatch och så vidare nu när ni har varit här på lägret. Känns skitbra. Jag tycker vi kommer igång. Vi gör en väldigt, väldigt bra match. De nya spelarna ser väldigt, väldigt bra ut. Jag tycker Charlie och Marco gör en betydligt bra match. Och sen Erik också som fick hoppa in. Sen finns en annan som vi väntar på. Ravel som har visat en väldigt bra form på träningen. Så det här kommer bli väldigt bra. Är det svårt på något vis, eller var det svårast med att trycka in så mycket nya spelare på engelska? Nej, men det är klart. Jag är inte så bra på engelska, så det blir lite svårare för mig kanske. Nej, men, kan du inte prata engelska? Jo, det kan jag. I den här klubben måste du prata, åtminstone förstå. Kimber har ju sagt att vi ska ändra den här flaggan till en engelsk flagga snart. Uh-huh. Så, nej, men skämt åt sidan. Det känns skitbra, verkligen. Det känns som att vi börjar komma i form och de nya spelarna är väldigt, väldigt bra. Och det känns som att vi har en betydligt starkare trupp än vi hade i höst. Vad framförallt känner du att ni behövde då? Nästan allt möjligt. Vi satt på bänken ibland med tre spelare. Så vi behövde en bredare trupp och en bättre konkurrens på många olika platser. Och det tycker jag vi har fått nu. Ingen känner sig säker och det är bra.